så anpassar den sig själv. Ja. Så ska jag inga inställningar mer än höjden. Nej. Så. Lite. Ikea. Nu har det kommit ut ett papper, Johanna. Jag tycker det är jätteroligt. Ja, det är väl lek. There we go. Ó, é cordura. Esse aqui não passa água de jeito nenhum. Fabricação sueca? Não. Den är fabrikat den. Ja du. Det är svenska märken eller? Jag vet inte. Vi köper den utav ett företag som heter Tradeport. Men var de tar den ifrån. Det är från Cordura Fabrik makes this product. Ja, den heter Fabrication Music. Ja, Cordura. Och Cordura det är materialet också. men det är sueca. Nej, det är svensk firma. Nej, fabrik. Vet inte. Jag vet ärligt talat inte detta nu. Jag har svårt för att tro att den är svensk. Det står ju på alla möjliga språk här, vet du. Ja. De har lagt dem någonstans. Du behöver 3 medium eller va? Nej, jag måste ha artikel nummer 87.